Pinocchio uppför sig väl och visar sig värdig att vara Geppettos son, då kanske han en dag kan få bli en riktig pojke. Vackra dockor, en fantastisk sagoskatt. Skurkar, smockor, allt som lockar dig till skratt. Hästan i etter, klapprar kring som man vill. Köp biljetter, kom och följ vårt äventyr. Här är inträdesavgiften. Jag tog det från mammas portmonnär, precis som du sa. Och tänk att jag redan har fått en vän! Vad roligt vi ska ha tillsammans. London, Paris, Konstantinopel, Västerhaninge. Köerna kommer att ringla sig milslånga och alla blir som tokiga för att få köpa biljetter. Tänk så fint och så lätt det gick. Jag kan knappt vänta tills jag kommer hem och berättar. Jag är glad att du har kommit på bättre tankar, Pinocchio. Därför ska jag hjälpa dig ut ur buren. Är det sant? Hur då? Ser du stjärnan i det blå? Det är en nyckel. Den passar i världens alla lås. En sån nyckel har bara goda feer. Och vissa inbrottstjuvar. Såg du de där barnen? De skulle bada i fontänen. Vad förvånade de blev när det var en chokladfontän. De såg ut som chokladfigurer alla tre. Och som alla skrattade. Och när chokladen började stelna, de rörde sig jättekonstigt. Lika stelt som du, Pinocchio. Du må växa var vi går. Vi planterar och vi sår. Ända tills vi sommarnår. Ja, det är bra, Pinocchio. Gå nu hem till din stackars pappa. Han är säkert utom sig av oro.